kan släppa kort för Spencer Abbott. Gör också så. Abbott lägger in mot kassen för Ribe. Det var nära. Myttinen. Majer i friläge. Nikolaj Majer får klara Brage. Vilket bra spel av Malmö. Mycket bra spel. Fast faktiskt, jag tänkte nästan säga bra försvar för Leksand långa stunder där. Där man ligger nära bland annat Filip Samuelsson här som har pucken. Här är händer Marco Brage, händer Marco Brage, händer Marco Brage. Och han har pucken. Bra gjort av Filip Johansson där i första läget. Förbi Händemark. Zachrisson spelar galet och ett friläge för Storm. Jättebra spel av Mattias Ritola som också var närkampen tidigare mot Händemark. Ritola gör så här nu, chippar in den för Valkve Olsen och då leder Leksand. Thomas Valkve Olsen i numerärt överläge. Förbannelsen är bruten. Axel Brage håller nollan, räddat 17 skott så här långt. Björk Jensen Åbo, returen! Är du där framför och nu är den i mål! En stund ser han inte pucken, Lars Bryggman. Pigg ut ett dåligt ord tycker jag. Han spelar bra. Här är André Hult. André Hult spelar på bortre sidan för Oscar Lang. André Hult går in och gör något om riktigt fina saker. Får med sig han i utvisningen. Vilket läge här för Spencer Abbott och Leksand leder! Oh, vilken passning till Oscar Lang! Och som gör 3-1 Leksand! Vilken passning av Johan Fransson till Oscar Lang! Och det är en avgjort i Malmö Arena med 2:29 kvar. Den skickas ut. Så här kommer kanske det definitiva avgörandet. Valkve Olsen. Den går in. Thomas Valkve Olsen gör 2 mål i matchen. Leksand gör 4-1 borta mot Malmö. Yeah, I thought we played well. We buried on a lot of our chances tonight, which was good to see the offense going, and I thought we played really well defensively.